Hej, Isabella, det här är ju det är Isabella som pluggar. Visst är det roligt? Ha, hon ser jättekul då. Ha, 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 ska jag. jag har en ansiktsmask på mig. Och hon ser så knäppt, eller hur? Inte du har en sån här idé? Nej, usch. Kruse går ner och skrämmer vår hund Elsa med ett späke. Haha, det kommer ju. Oj, nu ska jag gå där. Hejdå.